Man blir ju, sånt händer ju ibland. Ja, sånt händer ibland. Ja, ja, absolut. Nu är vi igång. Gott. Ja. Händer det något? Ja, det kan man väl säga. Faktiskt. Jag frågar om perspektiv, som vanligt. Mm, men lite så, va? Ja då. Det kan man säga. Ja. Det kanske inte är någon folkbildning det här. Det här kanske är djupa staten som håller på att ta över hela världen. Nej, jag tror inte det. Jag tror bara det är slumpen rätt av helt enkelt. Finns ingen djupstat. Nej, precis. Det bara händer grejer och man bara, ja, som ett löv för vinden följer man med. Bara så. Ja. Ja, du kan ha rätt. Ja, jag vet. Jag kan ha fel också. Ja, kan du också. Ja, det är jävligt underligt. Och vad är för jävla datum idag? Är det den 29? Alltså 29:30 kanske. Ja. Det är den 30 idag då? Ja, det är det. Den 30 augusti 2024. Mm. Det är det. Det är lite speciellt. Det är rätt nära till september. Ja. Jo. Det brukar vara så i den här tiden på året liksom. Ganska nära till september. Ja, faktiskt. Mm. Tiden går ju. Ja. Ja, det är fredag i alla fall, det kan vi konstatera. Så är det. Mm. Och på fredagar så är det som alltid dags för ett fredagsmys. Ja, ja. Ja, jag vet inte här. Det är konstigt. Jo, det vet du. Du vet att vi börjar med att tacka folk för att de, ja, men det gör vi, orkar med oss och står ut med det. Ja, men typ alltså. Mm. Det är lite märkligt här hur saker och ting knyter ihop sig nu, måste man säga. Mm. Faktiskt. Mm. Det sitter samman på något konstigt vis hela tiden. Ja, om det nu gör det så är det väl inte så märkligt att det syns. Nej. Det kan... är mer märkligt att det inte har syns. Ja. Och som alltid, alltid, alltid ett hjärtligt tack för att ni utgör den förändring som behövs i vår omvärld. Och som ni förstår nu så sitter vi ju i en lite udda situation gentemot övriga omvärlden. Så kan man fan säga. Det är inte mycket som inte går att leda ner till botten, till kärnan. Som måste ha varit kontrollerad oerhört länge. Några decennier. Ja, motverkansinsatserna har, ja, de har pågått länge alltså. Ja. Det har de gjort. Var så säkra. Mm. De har inte varit så tydliga innan kanske, eller på länge så, men nu börjar det bli jävligt tydligt att det finns något som motverkas. Mm, precis. Mm. Och ni ska ha det största tack på gåvor på Swisher Patreon för att ni fördjupar er på karlnorberg.se, att ni haka på den numera så kontroversiella telegramtjänsten. Oh, det är nästan så jag funderar på att skaffa den också. Mm. Bara för det. Mm. Det är konstigt inte du, varken du eller jag har den. Har vi anat någonting här? Du, för min del ska jag ärligt säga att jag försökte ladda hem den, men jag sitter ju på en PC, vet du, och det, jag fick inte det att fungera. Det är möjligt lättare på telefon, men jag har ingen sån telefon. Mm. Nej, men den fyller sin roll. Och vi fyller vår roll i det här. Jag hoppas, ja. Mm. Så är det. Mm. Ja, jag trodde faktiskt att det skulle vara kärvare på Facebook. Nu alltså. Jag har ju fått rätt många varningsflagg. De har tagit bort grejer. Och...
Jag tänkte, ska de prova om man orkar en gång till, liksom? Ja, mig har de låtit vara i fred nu jävligt länge, tycker jag. Och det är inget klagomål, absolut inte. Inget tjänare. Det är så mycket som är så konstigt, otydligt, kryptiskt nästan. Ja, kryptiskt under vattnet skriver jag på första. Det är Dagens Nyheter som senaste nyheterna i korthet. Basel blir värd för Eurovision Song Contest. Ja, men de kommer liksom hem då på något vis. Home for roasting ser det ut som, ja. Ja, men lite så, va? Mm. Basel-Basel-kommittéerna. Vem är det som har varit ordförande eller chef för Basel-kommittéerna längst tid under världshistorien? Nu ska inte jag säga Montague Norman Ring och säkert ett par dagar och annan också, men ja, i modern tid, om vi säger som så. Ja, i modern tid så hade vi ju länge en chamor och en estradör på den här posten. Ja, från Åland. Med svensk påbrå. Ja, från Åland var han också. Är väl fortfarande, tror jag. Från Åland, ja. Ja. Och med det sagt så jag hade fortfarande velat haft en middag och tjata skit. Ja, absolut alltså. Mm. Ja, det bubblar lite och den här Kapten Nemo, eller Nemo i alla fall, som vann Eurovision där. Han tar 2025-tävlingen till Schweiz. Att Schweiz för tredje gången i historien ska stå värd för tävlingen har vi vetat allt sedan Nemo i maj segrade med låten The Code. Det låter ju kryptiskt. Ja, det är våra slump alltihop och ingen har tänkt någonting gång. Nu är det också klart att det är landets tredje största roll, Basel, som tävlingen kommer att äga rum. Basel. Kommittéerna och allting där jag har. Det där fina tornet också. Ja, enligt pressmeddelande på Eurovisions hemsida där. Den stora finalen kommer att avgöras i Sankt Jakobshallen. Nu har jag inte brytt mig om att kolla det helgonet just, men ja. Jag ska säga så här. De har nog inte missat den detaljen heller. Nej, det verkar svårt alltså. Schweiz stod värd för den allra första tävlingen 56, vad konstigt är det? Oerhört. 58 vet jag att Britta Borg var med Augustin i alla fall, 56 vet jag inte. Sådär. Ja, jag har ingen koll på Mello. Jag tänkte jag skulle knäcka dig lite med musikkunskapen där. Det där är inte musik, så det kan du försöka med. Ja, det var fel. Ja, det var fel. Okej. Den gången var Lugano världsstad i alla fall. 56 alltså. Senast landet huserade evenemanget var 89. Ja, spännande tid också. Tack vare Céline Dion. Hon också. Konstigt, ja. Som året innan tävla för Schweiz, trots att hon är kanadensisk medborgare. Ja, den gången var det Lausanne som var världsstad. Lausanne. Fred Lausanne, i Lausanne. Ja. 1923. Ja, du tänkte så. Ja, eller... ja, det tänkte jag. För han sa väl det någonstans, Vladimir Putin, att vi måste gå till botten, till roten, till det onda. Mm. Annars när jag hullar sand så tänker jag faktiskt på en väldigt berömd tatuerad. Men han kan nog inte så mycket om det tror jag inte. Men han är jävligt duktig tatuerad. Jag schyssta drakar. Okej. Om du vill ha en drake en gång tycker jag du ska åka dit och göra trädrake kanske, jag vet inte. Det finns olika. Ja, gör det. Och det är alldeles särskilt neutralt allt det här som alla förstår. Mm. Ja. Oh, ja. Ja. Det blir inte mycket mer neutralt sen. Nej, det sägs som att det är ju precis som man går i mål här nu då med den här verksamheten. Det är ett lätt intryck man kan få, ja. Ja, för ett starkare så att säga, massstyrningsinstrument när det gäller medial påverkan än vad Eurovision har utgjort under, ja, vad ska man säga, den större delen av
förra århundradet. Ja, precis. Och våra liv kanske man får säga. Ja, alltså det har ju alltid varit jävligt stort och jag har aldrig begripit varför. Nu gör det, däremot. Ja, Ian undrar om de har bestämt vem som ska vinna. Ja, nej, jag vet inte. Det kanske inte ska. Nej. Jag vet inte. Jag tror inte det, det kan nog vara. Ja. Ja. Det kan nog bli något med röstningen där. Kanske. Ja. Något upp. Diskt. Det kan det nog bli, gör det. Man vet inte. Man vet ju inte faktiskt när. Oj. Faktiskt Sverige och Schweiz, kongressen i Wien 1814-15. Freden i Lausanne som sagt var. Ja, 100 år senare, men nästan i alla fall. Ja, inte nog. Ja. Ja. Jo, men Schweiz har varit inblandade. Sen skulle de inte glömma att de är livvakt i Polen också. Ja. De är inblandade lite här och där. Ja, med Hillebarden där, ja. Visst. Ja. Och naturligtvis är det... Ja, konstigt alltså. Faktiskt alltså. Lördagen den 17 är det dessutom. Ja, jag vet inte, det kan ju vara helt sådär bara. Det behöver inte, ja, det behöver inte vara kopplat till någonting överhuvudtaget. Nej, det visar sig att allting sitter ihop där. Och så minns man familjen Bush. Man ska komma ihåg att det var två stycken, en tidigare och en senare. Och den tidigare han gjorde förarbetet för den här han som hade brottats när han var ung, där som rekryterade tjejen i Donald Rumsfeld. Ja, han fick in de här reaktorerna och där i Nordkorea. För annars hade det inte behövts något NATO. Det måste finnas ett hot alltså. En galen diktator. Försvarsorganisationer utan en hotbild. De det går inte. Långlivade, det vet går inte. Men vilka var det som var skyddsambassader? Ja, just det, var Sverige. Det var det. Ja. För hela västvärlden i princip. Jaha, ja. Ja. Så det kan bli. Ja, det. Och sen när du ändå är inne på bussarna här nu, då tycker inte du ska glömma den äldre Prescott. Nej. Men det går ju tidigare än de här. Ja. Och då är vi nere på Bosch och grejer. Och, ja, det är vi. Det är en lång historia. Det kan man säga. Frysningen av svenska och amerikanska tillgångar, Washington-förhandlingarna. Somliga klarar sig bättre på grund av det kalla krigets uppkomst än på grund av sin egen förbättrade affärsmoral. Henry Morgenthau. Konstigt. Han var finansminister under den bättre delen av Roosevelts. Ja, det större delen i alla fall. Ja, visst. En större av Roosevelts presidentskap. Han blev president 33. Det var Adolf Hitler också. By the way. Ja, och där fanns det ju. Och Roosevelt, han glömde bort det där med Pearl Harbor, att han visste om det helt enkelt. Han kommer inte ihåg det förrän han kommer ihåg det. Ja, jag vet inte hur. Det är jättekonstigt alltihop alltså. Ja, vi kommer tillbaka till det där. För det börjar bli löjligt nu alltså. Och hur ska man få folk att förstå? Ja, man ska ställa fler frågor alltså. Och här är det roligt. Och det här är verkligen en kom igen nu här alltså. Och Sverige har fått frågan om att donera vaccin för att hejda spridningen av mpox. Ja, och i Afrika. Ja, men regeringens svar är nej alltså, Niklas Erik Jesus. Efter en rapport från Folkhälsomyndigheten, och författare till det här alstret är alltså Erik Nilsson och Teresa Kürschler. Och är Kürschler inblandad, då ska man dra öronen åt sig alltså. Ja, Erik Nilsson får väl gå för att dölja det lite grann, annars har det blivit jättekonstigt. Och då står det så här idag. I mitten av augusti utlyste WHO internationellt hälsonödläge med anledning heter det, av smittspridningen av mpox, som tidigare kallades för apkopper. En ny och farligare variant har börjat spridas i Kongo och Kinshasa. Ja, och närliggande afrikanska länder.
Situationen är allvarlig och bristen på vaccin har lett till rop på hjälp, bland annat från Sverige. EUs myndighet för beredskap och insatser för hälsokriser, HERA, har bett alla medlemsländer att donera vaccin för att stävja smittspridningen av Mpox. Och tidigare i veckan meddelade Tyskland att man skickar 100 000 doser till Afrika. Även Spanien vill donera en vaccin. Landet skickar 500 000 doser, vilket gör Spanien till den största enskilda donatorn hittills i Europa. Förra veckan på ett möte i Bryssel påminner den spanska hälsoministern Javier Padilla om missarna man gjorde under pandemin. EU får inte upprepa misstaget att lagra vacciner i Europa medan afrikanska länder inte kan administrera dem till sin befolkning trots att de stora behoven finns där, säger att EU-ländernas ministrar. Men den svenska regeringen säger nej alltså. Det framgår av interna handlingar som SvD har tagit del av. Det var väl schysst av dem att dela med sig. Tycker. Till grund för regeringens beslut finns en rapport från Folkhälsomyndigheten som analyserat det svenska behovet av Mpox-vaccin. Slutsatsen är att risken för sin storskalig smittspridning i Sverige är låg och att det i dagsläget inte finns något behov av att köpa in ytterligare doser. Trots det tycker myndigheten inte att Sverige borde donera något i vaccin. Något vaccin alltså. Utifrån denna bedömning ser regeringen inga möjligheter att donera doser från de som är inköpta och finns på nationellt lager, säger socialminister Jakob Forssmed, kristdemokrat, i en skriftlig kommentar till Svenska Dagbladet. Både regeringen och Folkhälsomyndigheten är däremot positiva om EU-myndigheten HERA skulle donera vaccin på EU-nivå. Regeringen anser inte att Sverige bör köpa in ytterligare doser vaccin när behovet av vaccin är större i andra länder. Det finns även indikationer på att ett stort antal doser är på väg att säkras till den drabbade regionen, säger socialministern. Hittills har ett fall av det nya Mpox-vaccinet kallat kladdet. Ja. Inte klägge då? Nej, KLAD-1, ja. Kladdet. Ja. Ja. Har konstaterats i Sverige. SvD har sökt Folkhälsomyndigheten som hänvisar till regeringen för vidare kommentarer om kladdet. Då. Ja, jag vet inte fan. Ett jävla kladd är det. Va? Ja. Ja. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det är konstigt. Nej, faktiskt inte. Vi kan väl säga att Finlands sak alltid har varit vår och fortfarande är vår. Och då blir det så här, så det i svenskan också. Finland lägger till i hemhamnen Olof Ehrenkrona. Och då kan man gissa vad som står för dörren. Och om ni undrar varför vi alltid sitter och läser samma, det är för att ni ska kunna se nyansförändringarna hos de här gökarna då. De skriver på direktiv alltså. Det gick alla massa. Och Alexander Stubb och Elina Valtonen bekräftar en fundamental förändring i Finlands utrikespolitik och av Putins strategiska misslyckande. Ja, vår relation till Ryssland har förändrats för alltid. På lång sikt måste vi hitta ett nytt sätt att leva med vår granne. Men vi definierar inte vår utrikes- och säkerhetspolitik enbart genom Ryssland. Det finns ingen återvändo till det gamla. Orden är president Alexander Stubbs från mötet i veckan med Finlands ambassadörer. Där han presenterar riktlinjer för den nya utrikespolitiken. Han beskriver den som värdebaserad realism. Då kanske man ska säga, då är han väl emot då det valutafinansiella systemet, eller? Svårt att säga vad han menar med de jävla orden. En uppsättning universella värden som frihet, mänskliga rättigheter och internationella regler. Det finns inga universella lägen. Det är därför jag inte orkar lyssna på dem. Universella värden? Nej. Ja, liv är väl ett värde. Det avgör individen helt enkelt. Tycker inte individen att det har någon värde så har det inte det för individen. Jag säger inte emot det så alltså, va? Men det är ju ändå så. Nej, men det, ja, om vi ska gemensamt utgå från någonting i alla fall, då måste det bli liv.
För, ja. Utan liv är det inte mycket annat. Då är det död. Ja. Utan liv är det inte ens död faktiskt, eftersom inget finns utan sin... Nej, ja, det blir liksom, det kokar ner till såna här konstiga frågor här nu. Ja, världens problem kan inte lösas enbart med de som delar våra åsikter. Nej, sa Stubb. Nej, samtidigt som man slog fast att Finlands roll är att vara en engagerad och aktiv förespråkare för västvärldens värden och intressen. Finland befinner sig inte längre i gråzonen och Finlands idé om sig själv är inte längre att bara överleva. Vi är en aktör som aktivt söker möjligheter att påverka. Var några formuleringar som signalerar en ny finsk självmedvetenhet och en obetingad glädje över att äntligen fullt ut ha hittat hem. Ja, till den västerländska värdegemenskap som vi med hjärta och själ hört till under hela vår självständighet. Ja, innan såg ju vår sak. Ja. Vad är det mest värdefulla ett land har? Det måste väl ändå vara befolkningen. Va? Utan en befolkning så är det inte mycket till land. Är det inte mycket till land, nej. Nej, det är ju så. Men lika fullt så måste den konstitutionella ordningen utgå från en geografisk yta, inte av befolkningen. Och sen ska konstitutionen konstituera den geografiska ytans förhållningssätt, alltså styrningen av den geografiska ytan i förhållande till befolkningen. Ja, typ som den amerikanska konstitutionen som princip. Lite åt det hållet. Ja. Man kan inte ha en konstitutionsdomstol och en riksbankschef som sitter som ordförande för Baselkommittéerna. Nej, det kan man, men då hamnar man i skiten till slut. Ja. Mm. Mm. Stubbs förhållningssätt speglades i utrikesminister Elina Valtonens samlingspartiet kanske. Tal vid samma tillfälle och kompletterade också med en analys av Ryssland hämtad från den tidigare presidenten Mauno Koivistos bok Den ryska idén. Även om ingen hotade Ryssland så betraktades alla som stod i vägen för dess expansion som motståndare. Ja, de har väl ont om markyta de där. Aha, ja, för fan, de behöver lite Lebensraum där borta. Mm. Det är samma... Ja, det är samma idé som vi ser idag i kriget mot Ukraina, menar Valtonen. Hon lyfte också fram OSSE-samarbetet som en del av Europas freds- och säkerhetsarkitektur. Ett samarbete som börjar med den finländska diplomatins stora triumf, Helsingforsavtalet 1975, och raserades av Kremls nyimperialistiska ambitioner och Putins vanföreställningar. Mm. Ja, vi ser ännu en pusselbit fogas till bilden av Nordens geopolitiska roll efter Rysslands överfall mot Ukraina. Tillsammans ger de två talen en bild av en fundamental förändring av Finlands utrikespolitik. Men med en bevarad kontinuitet, med en spårhunds envishet av Finland. Ja, ända sedan andra världskrigets slut slitit i kopplet för att dra sig västerut. Talet vid ambassadörsmötet signalerar till den diplomatiska kåren och till omvärlden den logiska slutsatsen av den fulla delaktigheten i... Ja, oj, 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 vad bra. I den euroatlantiska gemenskapen. Mm. Euroatlantiska gemenskapen. Ja. Det är alltså euron som utgör gemenskapen. I... Mm. Ja, då vet vi det. Mm. Pengar verkar vara... Man vill ju gärna slå vakt om frihandeln och undvika protektionism. Ja. Frihandel, han vill alltså inte ha några som helst regler för att handla, utan det är bara... Vi ser ännu en pusselbit fogas till bilden av Nordens geopolitiska roll efter Rysslands överfall mot Ukraina. Ja.
Sverige överger neutraliteten och lägger band på sin impuls och försöka uppträda som världssamvete. Jaha. Mm. Danmark, vars politik i EU främst mest har handlat om att bevaka och främja danska handelsintressen, tillhör de stora bidragsgivarna till Ukraina. Och Finland växlar nu upp från aktiv stabilitetspolitik till värdebaserad realism och går emot allt det som dagens ryska regim står för. Mm. Norden växer samman säkerhetspolitiskt och utrikespolitiken. Och utrikespolitiken. Ja, en del återstår att genomföra som en gemensam valuta. Men som symbol för Putins strategiska misslyckande framstår de nordiska staternas allt starkare gemenskap i Östersjöområdet som en oåterkallelig framgång för det fria demokratiska väst. Den dömer smör på. Mm. Några måste ju, ja. Några måste säga sånt här. Så är ja. Det. Mm. Det är så. Så är det ju. Och som vanligt när det är sådana saker så tror han på det själv så har ja, man lycka till. Ja, precis. Mm. Ja. George W. Bush stöder Bush, Kamala Harris. Med glädje troligtvis dessutom. Ja. Vad säger det egentligen? En ärkerepublikan som startade kriget mot terrorismen. Mm. Oh. Det säger att det här är riggat och inte till den djupa statens fördel. Det kan man säga. Jag tror att George W. Det är han som var kompis med han där, Bandar va? Mm. Mm. Det är han som kallas för Bandar Bush. Bandar Bush, ja, så är det. Mm. Jo, den är yngre. Han frågade ju sin pappa när han blev president när man skulle prata med pappa så ville han snacka med Bandar. Bandar Bush. Bandar, ja. Han startade Alliamma Mafon tillsammans med Margaret Thatcher. Det gjorde han. Mm. Det Oil han. For Arms. Ja. De där armsen, man tog dem vägen, Montreux. Mm. Man gick lite hit och lite dit. Ja, men det, så kan man väl säga. Ja, visst. Ja. Beväpnar kanske en annan terrorist. Möjligtvis då. Möjligt. Man kan väl säga att det här händer ju ungefär samtidigt som de här terroristorganisationerna verkligen. På luft under vingarna, kan man säga. Ja, men typ. Typ. Ja. Ja, hela den här soppan. Det verkar som att nu i den djupa staten liksom. Ja, alla ser det väl ingen skillnad i parti, i republikaner och demokrater och om George Bush ska stödja Harris. Det kan ju till och med en svensk se det verkar jättekonstigt. Och ja, nu ska du inte ta i det. Ja, det är nej, inte säkert nej. Att svenskarna ser det där. Nej, okej okay, då kanske inte. Men igen, alltså visst. Alla USA borde se det här nu och en stor del av resten av världen också. Mm. Definitivt. Va? Ja. Det kan man och tänk om det här nu... Det blir då någon hemsk händelse nu kanske här i september, oktober. Typ, ja, det kommer uranium one, uran flygande mot USA och man är tvungen att intervenera med luftrumsskydd som man inte har i och för sig, men man får tvungen att skjuta ner den där i alla fall. Ja, då kommer det väl visa sig att det så, ja, uranet har Hillary och Obama sålt till Iran. Mm. Mm. Eller rättare sagt, de har sålt det till Ryssland som Ryssland har sålt det till Iran. Mm. Varför skulle de sälja det i första läget för? Bra fråga. Ja. Mm. Ja, det blir lite tokigt då i så fall. Och sen ska det ju komma något flygande någon annanstans antar jag också. Jag antar att Kim Jong-un behöver inte allt för mycket övertalning för att fatta beslut om att ja, han har någonting med... Han vill inte betala skulden på Volvo-bilarna tror jag det är förresten när jag tänker efter. Han har en ruknapp och han... Åh, vad det kliar i honom att få träffa. Ja, precis. Så. Ja, han vet ju vem som har sålt in centrifugerna och... Det gör han nog, ja. Reaktorerna där, det vet han ju. Det är, ja, det är troligt att han vet det. Mm. Mm.
Men det där uranet, det kan ju vara liksom ett annat uran då som kommer flyga. Men, och förresten, om man skjuter från Nordkorea då, lär ju inte den där bli bekämpad på inte över ryskt territorium i alla fall. Nej, det frågan är, ska de skjuta iväg någonting från Nordkorea så lär det inte ta svängen över Ryssland. Det är Jo, när... men det beror på var de skjuter den. De kan ju skjuta den mot Sverige, menar jag. Ja, nu tänkte jag att de skulle skjuta upp mot USA, men ja, visst, Ja, absolut. visst alltså. Det är klart. Och då så, ja, det blir det samma visa där kanske med den då. Att den kan bli nerskjuten. Och sen tar det Naturligt. 6 minuter så konstaterar man att, jaha, den är avskjuten från Nordkorea då. Det kan den ju vara. Men det är ryskt uran från Arctic Sea. Då blir det fan krångligt. Frågan är också om de inte använder ubåtar kanske. Ja, Ja, det vet vi inte. det gör vi absolut inte. Nej. Men vi lär nog fan få reda. Både för Ja. något jävla pang-pang, det lär det bli alltså. Det här, att det här skulle gå klart utan fyrverkerier, det har jag svårt att tro. Tyvärr. Ja. Och ja, tänk om Donald Trump medverkar i den här Q-verksamheten alltså. Det hade ju varit olyckligt för alla som inte vill Ja. acceptera Då är det ju väldigt tokigt helt plötsligt. det. Han gick ju loss alltså nu i förrgår, var det väl då, på Truth Social. Ja. Han postade inte själv då, men massa svar där på hans sida, uppfattar jag, på inlägg han gör då. Det är massa folk som postar sådana här, ja, Q-refererande saker. Och han knuffar ju dem då, pushar dem liksom. Ja, det Ett där är ju flertal. märkligt, hörru. Ja, och det är den där klassiska, ingen kan stoppa det som kommer och where we go, one we go all. Och jag har väl Ja. inte mycket att säga emot de sakerna, det kan nog stämma bra. Ja. Ja, tänk om han är med i den här Q-verksamheten. Det hade varit jävligt, om den nu finns och är en psyop och så, alltså, skulle han inte vara med i den? När det verkar svårt Nej. alltså. Ja, det verkar jävligt svårt i så fall att han inte skulle ha kännedom om det där och vara medverkande i Nej, då är det ju inget folkbildningsprojekt om det inte är så kan man säga. det. Det kan man säga. Så det, absolut. Precis så kan man säga i så fall faktiskt. Ja, vi pratar om ett roligt ställe. Norska kungahuset. Det är skoj det. Ja. Jävlar, de knarkar och de har schamaner och de slåss och Ja. de... Trippel smäll skaka norska kungahuset. Alltså jag vet inte, det var väl, jag antydde väl det här om den där orkanen som, eller den där stormen som drabbade Norge där. Lilian, Lillian Craig, ja just det, prins Bertil, kungahuset. Ja. Eller successionsordningen där. det är bara att konstatera att de här kungahusen har ju inte varit en obetydlig kuliss i det här spelet under Nej, men det lång har tid. ju inte det. Men nu verkar Nej. det bli jättekonstigt Nu när, verkar det färdighaft. ja, när kung Harald av Norge i vintras fick en pacemaker inopererad och beordrades att trappa ner på sina kungliga uppdrag såg han kanske framför sig en vilsam ålderdom trygg i vetskapen om att nästa generation stod redo att ta vid. Istället kan den 87-årige monarken nog inte undgå att känna hur väggarna rämnar kring hans kungahus. I en färsk opinionsundersökning från det statliga mediebolaget NRK har hela 36%, över en tredjedel av norrmännen, fått en mer negativ syn på kungahuset på senare tid. Antalet norrmän som stödjer monarkin som statsskick har också sjunkit från hela 81% för 7 år sedan till 68% idag. Jag tänker om det blir lite skandaler nu då. Det tar sig i Norge med. Och det är flera saker som fått norrmännen att börja vackla om det kungliga enligt NRKs mätning. Prinsessan Märta Louise val av äkta make och en misshandelsaffär med en medlem av kungafamiljen i centrum. Bägge historierna är norskt sprängstoff.
På lördag går bröllopet mellan Märta Louise och hennes trolovade, den amerikanska affärsmannen och självnämnde schamanen Durek Verrett. Ja, av stapeln i Geirangerfjorden på den norska västkusten. Och ja, Netflix ska följa spektaklet i alla fall. Och tidigare den här månaden kom det besked alltså från Netflix att man spelar in just nu en dokumentär om paret. Ett filmteam har följt dem i över ett år. Jaha, och krönen med det här. Alltså, se där, ja. Och kommer också vara på plats under bröllopet. Det verkar i alla fall vara planerat. Ja, det får man lov att tillstå då. Regissörer till den planerade Netflix-serien uppges vara samma som till den uppmärksammade Tiger King, som handlar om en färgstark och smått galen tiger och vapenälskande brottsling i USA. Jaha. Historien om Märta Louise och Verrets kärlekshistoria är inte mindre färgstark och streamingvänlig än Tigerkungens. Bokstavligen, den norska prinsessan är känd för sina kreativa utstyrslar, gärna i knallfärg som chockrosa. Och Durek Verrett, han klär sig å sin sida gärna i guldglimrande kavajer. Men också bildligt. Prinsessan kallar sig clairvoyant och säger sig kunna prata med änglar. Fästmannen Verrett har ett förflutet som inflytelserik guru och andlig healer med Hollywood-kändisar som Gwyneth Paltrow och Salma Hayek bland sina klienter. Schamanen som äkta prinsessan i helgen säger sig kunna bota svåra sjukdomar som cancer genom tankekraft. En tjänst han har tagit upp till 20 000 kronor i timmen för. Han sprider även en känd gammal konspirationsteori om att flera av världens ledare inte är människor utan i själva verket reptiler. Själv är han en hybridvarelse mellan en rymdödla och prinsessan Andromeda i den grekiska mytologin. Mm. Det berättar han på Instagram. Och han har också avtjänat ett fängelsestraff för mordbrand hemma i USA då. Ja. Mm. Och de här jämförs då med Harry och Meghan, alltså det är först och främst för sin syn på medicin och hälsa som Verrett har fått kritik i Norge, inte minst under pandemin då tackade nej till både vaccin och traditionell sjukvård och sade sig förlita sig på en särskild medaljong som kunde bota covid-19. Han sålde medaljongen på sin hemsida. Mm. Han lever ju fortfarande. Ja, den blivande bröllopsparet kritiseras från fler håll för att blanda sina egna kommersiella intressen med kungliga uppdrag. Genom att till exempel sälja föreläsningar och produkter med Märta Louise prinsesstitel som dragplåster. För 2 år sedan fick Märta Louise till slut avsäga sig alla sina offentliga uppdrag för kungahuset. Hon får inte längre apanage och får inte heller använda sin kungliga titel i kommersiella sammanhang. Ändå lanserade Märta Louise och Durek Verrett i somras ett eget ginmärke alltså. Och han är dessutom nykter alkoholist. Ja, med hennes prinsesstitel på flaskan. Och ja, det var ju fräckt gjort alltså. Ännu en skandal. Och Märta Louise Verrett jämförs med den brittiske prins Harry och hans gemål Meghan Markle som även de har klivit av sina kungliga plikter men fortsätter att använda sitt kändisskap och sina titlar till att sälja livsstilsprodukter och sluta lukrativa affärsavtal. Jättekonstigt ju. Ja. Han står för extrema. Så bara ett team från Netflix, den brittiska skvallertidningen Hello och det spanska systertidning Ola kommer att få närvara vid bröllopsfestligheterna i Norge. Kungahusens popularitet idag hänger mycket på vilka personer som står i spetsen för dem och vad de gör, säger den danska historikern och kungahusexperten Lars Hovbacke Sørensen till SvD. Hovbacke Sørensen säger att många norrmän tar avstånd från Märta Louise och hennes kommande man och deras märkliga hållningar som hans kvacksalveri och att de båda försöker tjäna pengar på hennes prinsessstatus. Är det rimligt att jämföra dem med brittiska prins Harry och Meghan Markle? Ja.
Ja, om inte annat så måste väl insynen i placeringen av norska oljefondens pengar till exempel hamna under IRS överinseende. Ja, han är ju trots allt amerikan, den här schamanen, konstigt nog. Ja, precis som vad han nu heter, som är ihop med Madeleine. Ja. Ja, Chris. Chris, ja. Chris och Nina. Ja. Mm. Och precis som Meg då med Harry. Ja. Ja, det skiljer en viktig sak i alla fall. De tänker inte flytta till USA för att leva på kändisskapet i alla fall, de här två. Märta Louise sa länge att hon överrätt skulle ha sin bas i hans hemstad Los Angeles, men i en intervju i norsk tv förra året berättade Brett plötsligt att han istället flyttar till Norge. Han sa att det var bäst för Märta Louise tre döttrar att vara kvar, att deras väl och ve kom först. Tidningen Nettavisens hovexpert Tove Talesen gav snart en annan förklaring. De är superkändisar i Norge eller A-kändisar, men i USA är de ingenting. Om inte ens prins Harry och Meghan Markle kunde lyckas särskilt bra i USA, men då är sannolikheten inte stor att Märta och Durek kommer att göra det heller alltså. Nej, det danska kungahusexperten Lars Håbacken Sörensen tror inte att Märta Louise och hennes make på långa vägar kommer att ha en så negativ effekt för kungahusets popularitet som rättsfallet mot Marius Borg i Höjby. När Marius var 4 år gammal gifte sig hans mamma Mette Marit med Norges kronprins Håkon. Bilderna på den näpna gossen med den blonda kalufsen som stod bredvid sin mor, bruden, skärmade hela världen. Världens kunga är intresserade av att Norges tronarving gifte sig med en ensamstående mamma, dessutom tveklöst välkomnar hennes pojke in i kungafamiljen, såg som ett tecken på ett modernare slags kungahus. Idag är kronprinsens son 27 år, kronprinsessans son 27 år gammal. Få skulle idag kalla honom näpen. Marius Borg Höjby utreds just nu för misshandel av sin flickvän. Hon, ja, hot och stöld. Detaljerna är gruvliga. Enligt polisrapporter och bilder från lägenheten när brottet ägde rum ska han ha kastat en kökskniv i väggen och både slagit och tagit stryptag på kvinnan. Han har erkänt delar av förloppet och har, ja, att han i många år tampas med missbruk och psykiska problem. Sen han greps tidigare den här månaden så har 2 tidigare flickvänner trätt fram med egna berättelser om hur Marit har slagit dem. Kanske de... Har de, varför polisanmälde de inte då? Eller gjorde de det kanske? Exakt, min första tanke också. Eller gjorde de det kanske, men det bidde inget ändå. Nej, man vet ju inte. Den norska polisen samarbetar ju med den svenska. Det gör det. Och det kan man ju... Såg nog fan våran såg precis som Finlands. Ja, så där va? Mm. Det har ju varit så länge. Det har det. Alltså, det... Ja. Mm. Så kan man inte säga kanske. För tusentals år sedan så fanns inte Sverige och Norge som så, men geografin fanns ju. Ja, när det nuvarande prinsparet tar över i alla fall så blir de ett kungapar som folk kommer att förknippa med en kriminell son som har begått våldsbrott. I synnerhet kan Mette-Marit inte riktigt få avstånd från det hela. Hon kommer alltid att förknippas med vad hennes son har gjort, säger Lars Håbacke Sörensen. Det verkar ju, vad ska man säga, det är lite fångarnas dilemma över det där som är en spelteori. Mm. Ja, man vet ju inte riktigt faktiskt hur det där kan vara. Ja, det var ju konstigt hör det där. Och det var faktiskt Teresa Kürschler som skrev den där också. Ja, det är ett nytt namn för mig, men ja. Det är ett namn som får dig att reagera och det är inte positivt för henne. Det är det ju inte. Men hon har faktiskt annars som men det... uppfattade kanske anledning att göra just som hon gör. Så kan det vara, så kan det vara. Men var det hon som skrev den också? Ja, var det. Men hon brukar inte hålla på med vad ska man säga, hovsnatter va? Det är inte hennes grej.
Okej. Nej. Jag kände det här var väl lite udda ändå, Vad brukar hon hålla på med? va? Nej, hon är mera politisk, så att säga. Ja, det är ju, ja, du är lite udda med tanke på att kungahusen Eller är det kanske en sån sak som man ska opolitiska. tänka på att de, inte vet jag, men alltså det får, man får ju Ja, tänka. de är opolitiska och oberoende. Ja, precis. På känt svenskt manér. Yes. Och sen blir det jättekonstigt igen här. Krismöte på Lidingö efter blixtnedslaget. Och det här är ju på en gång blixtar och kyrkor, alltså handlar det här om. Ja. Morgonen efter att blixten slog ner på Lidingö ligger fotbollsplanen öde, så när som på några reportage. Ja, eller reportrar och fotografer och hundägare 10 meter från planen. I konstgräs står skogspartiet dit ungdomarna sprang. 8 tonåringar fördes till sjukhus, 3 av dem med allvarliga skador och 2 uppges ha varit medvetslösa. Blixtnedslaget ska ha inträffat i samband med ungdomsträning. Mikael Åkerholm, säkerhetschef på Lidingö stad, säger till Svenska Dagbladet att han inte har fått någon ny information och är ställt med de skadade ungdomarna. Vi har inga uppgifter än hur måendet är för de som har vårdats. Inte heller Region Stockholm kan ge någon uppdatering om skadeläget. Det verkar väl märkligt. Det ska röra sig om tonåringar. Och det var allvarliga skador på 3 av dem. Men hur allvarligt eller exakt vad det rörde sig om för skador eller detaljer om hur det här då, det får vi inte ingen information om, säger Josefin Bergenholtz Gröndal, pressansvarig på Region Stockholm. Ja. Pappan till en av de skadade pojkarna säger till P4 i Stockholm att sonen tappar känseln i benen och att han har fått tillbringa natten på sjukhus. Under natten kom allt tillbaka. Han kan gå, allt är bra. Jag hoppas att han kommer hem idag, säger han till kanalen. Barnen uppges ha tagit skydd från regnet under träden. Sen överraskas de av ovädret. Man hör att saker händer någonstans, men när det händer med dina barn, ja, då är det jävlar i mig, alltså, säger en pappa som säger det. Och en pappa säger att hans ben såg blå ut och fingrarna var vita, säger han till den kanalen. Den skadade pojken har undersökts under morgonen och nu såg det bättre ut. Lidingö stad har aktiverat sin krisledningsstab för att hantera händelsen. Alla funktioner har samlats för ett nytt möte under fredagsförmiddagen. Krismötena kommer att fortsätta med jämna mellanrum. Ja, alla har en gemensam lägesbild över händelsen, vilka insatser vi behöver göra så att vi kan prioritera olika sätt inom kommunen, säger säkerhetschefen Micke Åkerblom. Ja, konstigt alltså. Och på fredagen då, idag, så håller Ansgarskyrkan Där kom den. och fritidsgården Kulan öppet med krisstödjare på plats. Vi har kontakt med fotbollsklubben som är berörd och vi har stärkt upp idag med extrainsatser när eleverna kommer till skolan så att de kan få stöd om de har behov. Men vad är de gjorda av glas, ungarna, eller? Ja. Och idrottsplatsen där blixten slog ner har även inspekterats under morgonen. Vi ville kontrollera att området är säkert. Blixten gick ju ner och om vi fått uppgifter om i ett träd, alltså, men de som har inspekterat området då, alltså, Ja, man vet ju aldrig, har kanske hela sagt att fotbollsplanen blev elektrisk. har sagt att det inte finns någon risk med att befinna sig på platsen, säger Mikael Åkerblom, där säkerhetschefen. Och, ja, annars hör man ju ofta talas om att 8 personer blir träffade av blixten. Det händer, måste ju hända sällsynt ofta. Ja. Inte så ofta, man ställer den under ett träd och blixtar slår ner i trädet. Så kan den slå omkull en jävla massa människor som står under trädet. Ja, det kan det säkert göra. Så är det. Ja. Faktiskt. Ja, man avvaktar Lidingö stads krishantering som pågår nu och vi ska träffa dem. Vi vet inte status på killarna och fokuserar bara på att finnas till hands för berörda. Ja, jag vet inte. Nattjur där. Och
lite märkligt här och för det här blev ju lite konstigt alltså. Och det visar sig att då kommer en artikel som säger så här att därför missar SMHI Oskan på Lidingö. Jaha. Jag undrar om inte de här elektromagnetiska apparater kan åstadkomma blixtar. Det kan de ju. Mm. De kan... Ja, det jävla, det där åskovädret igår, det får ju förbi här också. Det var något helt, det var rejält var det alltså. Mm. Det höll på länge och ja. Ja, det, alltså ja. Det var ingen regnskur. De hällde ju ner vatten en tid. Mm. Mm. Sen drog det ju bort då någon nordöst över härifrån, så jag har ju ganska bra utsikt åt det hållet alltså. Och det var en jävla show igår kväll. Mm. Mm. Österut alltså, det är blixtra och det dundrar bakom molnen där. Eller dundrar, jag hörde ingenting, bara såg det blixtra något i helskotta. Ja, konstigt är det. Mm. Samtidigt är det inget ovanligt den här årstiden att det kommer åskoväder på eftermiddagen. Nej. Det är det inte. Nej. Men det var sällsynt rejält igår som gick förbi här. Det var det. Ja. Mäktigt var det. Mm. Mm. Speciellt alltså. Mm. Och Viktor Orbán säger att Europeiska unionen är en bra idé, en briljant idé, men implementeringen har gått fel. Alltså vi vill ha en union av europeiska nationer, eller länder ska vi säga, vi säger inte nation. Mm. Inte ett Europas förenta stater. Ja, det är ju inte första gången han säger det, ganska ordagarna. Jag håller med. Ja, alltså... Ja, alltså vi måste samverka med varandra om vi nu ska dela upp oss i olika länder, så lite samarbete kommer behövas. Eller ska vi konkurrera varandra till döds hela tiden? Jag vet inte. Framförallt tror jag man behöver tillsyn över länder så att inte den här typen av företeelser som, och de betingelser som vi nu lever under ska frodas och fram, gro. Alltså. Mm. Det tror jag. Det är så. Mm. Det tror jag med. Ja. Kinas centralbank oroas av möjlig bubblan. Åh fan. Mm. Åh fan. Men det betyder nog ingenting. Det är mer än så. Alltså. Den kinesiska centralbanken PBOC, People's Bank of China, alltså, oroas av ett stadigt sjunkande stadigt sjunkande statsobligationsräntor riskerar att utlösa en krasch liknande den när amerikanska Silicon Valley Bank gick omkull i mars 23, rapporterar den japanska tidningen Nikkei. Mm. Vad är det som, vad säger de här egentligen för någonting? Det är statsobligationer, det är skuldsedlar utfärdade av stater. I vårt fall. Som aldrig kan gå i konkurs. Där har du det. Mm. Och då är det ju så här att om värdet på de här blir... priset. Ja, så att säga. Nej. Och det är ju hur räntan rör sig kring de här grejerna. Det är ju någonting man får försäkra sig från. Det där måste ju förnyas. Mm. Ja. Ja, de blir ju det går liksom inte att, ja, precis. Det är skuldsedlar det där. Så. Jajamän. Och då, de innehåller det. Ja, så då kan man säga så här. Det är det mest seniora kapitalet i hela det valutafinansiella systemet. Och precis som Conny säger, det beror på antagandet om att stater inte kan gå i konkurs. Men nu undrar ju vän av ordning, vad händer då till exempel om de här utfärdande myndigheterna som... Bank of Japan till exempel, som äger kanske storleksordningen 90-95% av den japanska börsen. Mm. Vad händer då? Om det börjar skorpa sig med obligationerna. När marknaden fattar att Bank of Japan befinner sig i en liten utförsbacke bestående av nattgammal is. Då kan man säga att
då kommer japanska statsobligationer bli lite sådär, va? Ja. Troligtvis. Om det dessutom skulle ske samtidigt som amerikanska statsobligationer, för det finns ett rätt stort innehav av amerikanska statsobligationer i den japanska centralbanken också. Så är det. Alltså det blir en obeståndssituation som blir biblisk. Det blir bibliska effekter av det här. Kan man säga, siffrorna är ju inte, det är många nollor. Mm. Men skuld, den som är utan skuld kastar första stenen, vad sa man. Och ja, men här är det räntebelastad skuld dessutom, så den växer. Ja. Skuldsedlar som inte kan växlas in eller lösas in. Hur ska det gå med allting? Mm. Det kan man fråga sig. Det kan man göra, det måste man göra eftersom detta måste hanteras. Vad det ska till, det kan vi ju konstatera att det finns tre stycken storheter och de ska omvändas då i förhållande till vad den här Felix Rohatin nämnde 1931. Det är de tre stora sakerna som kommer att ske först. Alltså. Mm. Mm. Så är det ju. Så det där är som sagt en möjlig bubbla, det är fint sagt alltså. Artigt. Ja, men det kan man säga. Ja. Politiskt formulerat. De vill inte skrämma folk. Nej. Jaha. Och på tal om polisen, vi är faktiskt, ursäkta, men vi är faktiskt polisen och vi står över lagen. Stefan Holgersson doktorerade då, fan vad det är för jävla år, typ 2004-2005 kanske, något sånt där. Jag har ingen aning. Ja, det finns faktiskt på min Facebook-sida där, det finns det bilder från den här, jag är i uniform faktiskt i den här. Faktiskt när på den här disputationsfesten här på, ja, i Linköping. I så fall ligger du på bloggen också. Ja, det gör du säkert. Ja, och Holgersson har ju kommit fram till olika saker i de här sammanhangen. Och det kan man väl inte säga är sådär allt igenom smickrande saker. Det kan man verkligen inte säga. Inte riktigt allting faktiskt. Mm. Och ja, vad ska vi säga? Den här sammanfattningen belyser de 20 mest allvarliga synpunkterna som framkommit i rapporten om hur en intern kultur inom polismyndigheten ibland agerar som om de står över lagen. Dessa punkter visar på strukturella problem och brister som påverkar både rättssäkerheten och förtroende för polisen i Sverige. Den här är ju en stund sedan jag skrev den här, men ändå alltså. Lacho. Brister i regel efterlevnad. Det finns en utbredd inställning inom polismyndigheten att man inte behöver följa lagar och regler även när det gäller grundlagar som regeringsformen. Selektiv hantering av vapenlicenser. Jaså. Polisen har hanterat vapenlicenser på ett godtyckligt sätt och ibland agerat som om de själva kan skapa och tillämpa regler. Ja, det där är ju konstigt. Det här med, ja, när man agerar som om de kan det så kan de väl det? Ja. Alltså, de inte kunnat agera, ja, jag tror att det finns såna här, vad ska man säga, man försöker skapa någon form av prejudikat i de här sammanhangen. Och, jag vet att de här som håller på med grytjakt och så. Ja, jagar rovdjur också. Så här, men de får ju bara enskottsrevolver. Och det får man väl ändå säga. Blir man anfallen av en björn så... Ja. Ja, inte bara det. Även om du tar en liten räv eller vad som helst. En liten rovdjur som inte är direkt... Har du bara ett skott om du skadeskjuter den då? Han springer iväg. Det är djurplågeri. Ja, det är speciellt. Man ska skjuta ner i ett gryt då. Man ska fiska upp den här och ladda som en jävla musköt liksom. Och sen hoppas på att den stannar kvar och låter sig bli skjuten. Den är inte som... Den känner till överraskningsmomentet. Alltså det är bara så. Ja, jo. Ja. Så det kommer naturligt för dem. Ja. Motstånd mot insyn och öppenhet. Polismyndigheten försvårar aktivt för externa aktörer att få tillgång till data som kan användas för att granska deras verksamhet. Destruktion av allmänna handlingar. Det har förekommit fall där polismyndigheten har förstört allmänna handlingar bara för att undvika insyn, vilket bryter mot offentlighetsprincipen. Förnekelse av bristelse i operativ verksamhet. Trots kritik mot polisens arbetsmetoder har myndigheten ofta valt att förneka eller bagatellisera problemen snarare än att åtgärda dem.
Infiltratörer i rättsprocessen. I det så kallade Gotlandsärendet användes en infiltratör vars roll höll hemlig både under förundersökningen och rättegången, vilket väcker allvarliga frågor om rättssäkerheten. Ja, i det så kallade Gotlandsärendet, ja. Ja, men det har väl jag nämnt någon gång att jag känner till. Du har varit inne på det som hastigast. Ja, det har jag. Skenaktiviteter och skönmålning. Det fanns en kultur inom polismyndigheten att manipulera statistik och rapporter för att ge en bättre bild av verksamheten om vad som är sant. Bristande ansvarstagande. Trots upprepade fall av allvarliga missförhållanden har högre chefer inom polisen sällan tagit ansvar eller vidtagit adekvata åtgärder. Otillräcklig juridisk kompetens. Vissa nyckelpersoner inom polismyndigheten saknar juridisk skolning, vilket har lett till bristfälliga beslut och ageranden som strider mot lagar och förordningar. Tystnadskultur. Det finns en utbredd rädsla bland anställda att rapportera missförhållanden, och detta ofta leder till repressalier. Ja, det är rena lekstugan det där, du. Det låter som en beskrivning av den svenska befolkningen i största allmänhet, tycker jag. Det låter jävligt svenskt. Undermålig hantering av känslig information. Polismyndigheten har brustit i att följa säkerhetsskyddsförordningen genom att använda otillräcklig kryptering för att skydda känslig information. Intern kritik mot skönmålning. Ja, flera anställda inom polisen har internt kritiserat skönmålningen av verksamheten, men dessa röster har ofta tystats eller ignorerats. Missvisande kommunikation. Polismyndigheten har i flera fall lämnat missvisande uppgifter om, eller till media och allmänheten, vilket undergräver förtroendet för rättsväsendet. Inkonsekvent lagstiftningstillämpning. Det har förekommit att poliser använt olika standard för lagstiftningstillämpning beroende på sammanhang, vilket skapar rättsosäkerhet. Oförmåga att hantera kritik. Polismyndigheten har upprepade gånger misslyckats med att hantera kritik på ett konstruktivt sätt, vilket förvärrar interna problem. Negativ inverkan på rättssäkerheten. Myndighetens agerande har i flera fall direkt påverkat rättssäkerheten negativt, särskilt i fall där polisen utövar tvångsmedel. Interna maktstrider. Det finns en intern maktkamp inom polisen mellan de som vill följa lagen strikt och de som förespråkar genvägar, vilket påverkar verksamheten negativt. Manipulation av interna utredningar. Polisen har vid flera tillfällen manipulerat interna utredningar för att dölja felaktigheter och skydda sitt anseende. Brister i hanteringen av IT-säkerhet. Polismyndigheten har trots direkta rekommendationer från Försvarsmakten valt att använda icke godkända IT- och säkerhetslösningar. Vad kan det bero på, tro? Ja, man kan säga att den där 19, det där, jag trodde det skulle vara 17 faktiskt när jag läste det här, men det är det inte, det kunde vara 17 i alla fall. Ja. Det hade varit snyggare kanske. Det verkar som att då måste ändå folk håller på med sina sidoserversystem och grejer. Tror du det finns sådana inom polisen? Ja. Det tror jag också. Jag tror de är dokumenterade. Ja. Och jag tror att många av dem börjar förstå det nu, om de inte förstått det redan. Alltså. Ja. Holgersson, han har i alla fall helt säkert haft någon form av, om jag inte ska säga inflytande, så i alla fall påverkansmöjlighet på den förra riksåklagaren Petra Lund. Inte omöjligt, va? Nej, det är nog inte omöjligt. Man kan väl säga att det borde nästan vara så, med tanke på allt annat. Det borde man kunna säga. Om det inte är så, så fan, då kan det bli lite tjurigt. Ja. Det där är ju märkligt alltså. Konstigt alltså. Undvikande av ansvar vid fel. Polismyndigheten har en tendens att undvika ansvar genom att hänvisa till att problem är historiska eller genom att påstå att de har åtgärdats trots bevis på motsatsen. Ja.
Ja, jag skulle säga att hela Holgerssons akademiska gärning och göranden och låtanden är på något vis planerade. Så ja, och nu verkar de mogna. Ja, men tänk vad konstigt att det vid samma bord satt. Bara det liksom. Just Hanna Lundberg, Fredrik, han blev hedersdoktor samma promoveringar. Och sen den ständige Ja, kontant. hedersordföraren för Interpolia. Ja, men vilket trevligt bordsällskap det var. Ja, det måste det ha varit alltså. Jag är så avundsjuk för att jag fick vara med. Jag hade stormtrivts så där, helt övertygad. Speciellt på den tiden. För det är ju ett också. Och när vi ändå är i regionerna då så var det klockan 12.57 på torsdagen som SOS Alarm larmade om en brand i ett flerfamiljshus i Norrköping. Det var alltså i Linköping som den här promoveringsmiddagen ägde rum alltså. Och när räddningstjänsten kom till adressen på Saltängsgatan kunde man konstatera att det rörde sig om en brand i en mikrovågsugn. Branden kunde släckas av inringaren och det behövdes ingen åtgärd från räddningstjänsten. Ingen person ska bli skadad. Snart visade det sig att larmet rörde politikerprofilen Lars Stjernkvist och hans adress alltså. När vi ringer honom igen på väg hem från Stockholm, han var inte hemma i samband med brandtillbudet. Jag har fått en kort rapport om vad som har hänt, men i övrigt vet jag inte så mycket. Jag tror att du vet mer än jag, säger han. Branden i mikrovågsugnen blev därmed en dramatisk start på Stjernkvists nya kapitel. Och under torsdagen berättade han i sociala medier att han lämnade in sitt sista tjänstekort och avslutat sin sista anställning. Men själva pensioneringen känns inte så dramatisk. Jag har ju fortfarande kvar lite uppdrag, bland annat som krönikör i Norrköpings Tidning. Ja, jag fortsätter ju nu som jobbonär. Och Stjernkvist var under åren 99 till 2004 Socialdemokraternas partisekreterare. Från 10 till 20 var han kommunstyrelsens ordförande i Norrköping. Så är Faktiskt. det. Alla. Avslutningsvis, vet du vad det var som fick mikrovågsugnen att börja brinna? Jag vet att det planerades för potatisbullar, men jag vet inte om det var de som orsakade larmet. Ja, nu blev det andra bullar istället kanske. Och Kanske är det. det här med Stjernkvist och Kolmården och Vargprojekt och berg- och dalbanan, Svartbygget. Norrköpingsområdet. Gamla anor där då. Vi målar till och med en container där som alla ser när de åker på väg ut mot Arkösund där 209. Och den är kvar. Den är kvar. En legendarisk bild. Kan man säga. Kan man säga, ja. Stjärnan, ja. Ja. Det kan man fan säga. Han gillar inte mig Det. sådär alltså. Ja, fan du, se det. Ja, jag gillar honom. Jag har aldrig träffat honom nämligen. Ja, faktiskt ja. Och amerikansk byggda F-16 har kraschat i Ukraina. Ja, undrar om någon tänker kräva in belöningen från Ryssland. Det är liksom allt jag undrar. Ja, jag vet inte. Nej, det vet jag heller. Men ja, herregud. Och konstigt alltså. Och enligt tillgänglig information så det sköts inte ner av fiendeeld i alla fall. Nej, det var patriotsystem tydligen. Ja, vad fan ska man säga? Man kan säga att det verkar vara en frestande belöning, ett frestande pris på den där planen. Ja, det var ju dagens humor i alla fall när man läste den.
Ja, lite så va? Ja. Eller som David Nyström skriver, har de Vanheden och Dynamit Harry som piloter? Ja, men det är väl nästan så, va? Ja, det är ju, ja, men det är ju bortom buskis det här, jag vet inte, det är någon ny kategori av skådespel alltså. Ja, faktiskt. Ja. Ja. Och den här är inte så dålig heller, alltså. Vår nyckeluppgift är att skapa förutsättningar så att vi kan återvända människor från utlandet för att arbeta i Ukraina. Människor måste antingen slåss eller tillhandahålla försvarsstyrkor, säger Smigol, premiärminister. Jag såg också det. Smigol, okej. Eller hur? Kom Jag nu, menar kom alltså... nu. Alltså, vad Nej, fan? jag vet. Ja. Nej, men då är det ju så. Då säger ju Smigol det då. Förmodar Ja. jag. Gamle Smigge dyker upp här också, liksom. Ja. Ja. Eller som David igen skriver här, kommer det Nisse från Manpower skriver. Ja, nej, jag vet inte fan, alltså, det där är ju lite konstigt, alltså. Ja, Smigol. Ja. Så är det. Ja, USA kommer inte att kunna skrämma Ryssland med kärnkraftsklubben, säger Naryshkin. Och testningen av kärnvapen i ett underjordiskt laboratorium i Nevada, enligt chefen för SVR, indikerar att USAs beredskap att demonstrera just den kärnvapenklubb som USAs president Harry Truman ville skrämma Sovjetunionens ledning med 1945. Då börjar det här kalla kriget egentligen där, det kan man ju säga. Boschförhandlingarna pågick. Bretton Woods var i trakterna där också, har man sett. Ja. Dollarn blev världshandelsvaluta. Två Sluta advokater våld. försvarade familjen Wallenberg, Boschaffären. Så är det. Och sen blev de utrikesminister respektive CIA-chef. Men innan man blev det, som sagt var, så erhöll de ekonomisk ersättning för att jobba för några. Några uppdragsgivare. Ja, det gick över sen då kanske. Ja, På kanske det, 60-talet. kanske. Ja, möjligen alltså. Men det kom ju efterföljande sådana här börsar också, sånt där, så det verkar ju otroligt. Gjorde det. Tänk att inte Morgenthau visste vem Patton var. Den mest kända amerikanska generalen genom historien, alltså. Och Och Patton visste finansministern, inte vem Morgenthau var. nej, som var när han var på aktiv stat innan han blev mördad i Tyskland. Ja, Efter att ha varit i konstigt. Sverige på besök. Ja, på Hörningsholm också. Egentligen så måste man nog misstänka att han inte hade glömt den där fadäsen med Solskensolympiaden 1912. Ja, Kan nog vara så. det kan ju vara så att han tänkte att han skulle säga ifrån, liksom. Och han sa ju någonting om att vi har slagits mot fel fiende. Han ger ju intryck av att vara typen som kan tänka sig att säga ifrån också. Faktiskt. Det gör han. Ja, nu blev ju inte det så jävla lyckat, alltså. Nej. Men det skulle kunna förklara varför Donald Trump har honom på en stor bild. Ja. Helt klart. Det skulle man ju kunna säga. För han lär som sagt inte ha missat varken Morgenthau eller Boschaffären. Svårt att tro. Mycket svårt att tro. Han var nog jävligt medveten om också att det behövdes ändå lite, vad ska man säga, resurser för att föra krig. Och Både materiellt och eftersom ekonomiskt. han var så att säga en riktig militär i den meningen, så det är klart att det hade inte varit något jätteproblem för honom att göra en liten egen kår och börja Nej. handlägga den här saken, alltså. Nej, det hade det inte varit, för Det han var ju hade... oerhört populär borta i USA. Ja, Alltså. precis, Ja, alltså. hos allmänheten. Så han hade absolut kunnat gå långt politiskt. Om han hade råkat ut för en tragisk bilolycka. Som han inte dog av, utan han åkte till sjukhus och så dog han där sen. Ja, det här fungerar i alla fall inte då, det här med
skrämma det här med kalla kriget. Nej, det var ju för många i Ryssland helt enkelt som ville kliva på det där alltså. Ja. Faktiskt var lustigt, konstigt att det här kommer nu alltså. Ja, det är nästan som historien håller på att upprepas här. Ja, på något vis. Och det kommer den att göra till en viss gräns. Ja. Och Ian tycker det är konstigt att prova till. Så man vet fortfarande inte hur de här fungerar alltså. Eller är det allmänheten som ska undervisas på något sätt? Eller är det nej, så nej, att man vet inte. Ja, ja. Vi måste visst rusta upp det där till folk som står den där verkliga innebörden som någon annan här för mig. Det har jag också för mig, ja. Mm. Men han var ju orange och dum, så jag vet inte fan. Jag ska lyssna på honom. Nej, det vet inte jag heller. Makaroner åker till Belgrad in med ett känsligt uppdrag att trycka bort Serbien från Ryssland, så griver de här figar. Det var inte så länge sedan CIA:s chef var där. Det var förra veckan, eller denna veckan till och med. Mm. Förra. Ja. Mm. Ja. Balkan, ja, det har legat där, det ligger ganska länge det med. Ja, men det upptäckte väl han som skrev Sisyfos-sagan, men i alla fall Aeschylus och Prometheus-myten. Och det är ett tag som de upptäckte. Det var inget infall av beklagande, alltså att man så går och knuffar den här stenen upp för att hålla på i huvudet hela tiden. Nej. Nej. Precis alltså. Mm. Ja, vad fan ska man säga? Uh-huh. Man kan säga att sen blir det mindre roligt i dina inlägg här. Jaha. Uh-huh. Vad tänkte du? Pedofilibarnen. Ja, nej, men det är ju samma. Men nej, det är sagt. Nej, det är inte roligt. Men om det nu existerar och det gör det, det måste upp. Vi kan inte blunda för det där. Det måste fan återgärdas omgående. Ja. Naturligtvis det, alltså. Ja, givetvis. Och det borde ju inte alls vara svårt att få folk att vara överens om. Kan jag tycka. Nej, men då måste du först visa att skiten finns. Va? För de flesta är ju de vill inte veta, och jag förstår dem så sett. Men det spelar ingen roll. Och det är det här Americares då som vi pratade om tidigare, alltså i andra miss, tidigare miss. Och jag vet inte, Zelenska Foundation, alltså ett perfekt skyltfönster för pedofilers internationella angelägenheter. Välgörenhetsuppdraget döljer de verkliga målen för organisationen, som idag inte är något annat än världens största bedragare eller conartist för internationell försäljning av vita barn till sexuellt slaveri. Och enligt uppgifter då transporterade Zelenska Foundation ungefär 7000 barn från Ukraina till USA genom Americares. Och det framgår inte exakt hur många som följer händerna på pedofiler, men enligt två viktiga vittnesmål då så kan man prata om minst 660 minderåriga. Ja. Mm. Faktiskt alltså. Mm. Och nej, det finns ju inte mycket att säga om att det där måste hindras. Ja. Och den viktigaste personen i de här, det är alltså Minnesotas guvernör Tim Walz. Tänka sig. Ja. Och jag ska inte förnera, det ska bli så jävla gott när det där är allmänt accepterat, att det är så det ligger till. Mm. Så man slipper. Ja. Ja, man undrar ju på Kamala Harris, känner hon inte till det här då, tror jag. Ja, varför skulle hon ja. Men så här om Camille, vi har ju lite dubier vad det gäller kamelerna alltså. Ja, det kan man säga. Det kan man nog säga. Och tidigare sekreterare för partikommittén för den ekonomiska och tekniska utvecklingszonen, Hu Hoto, Li Jianping, dömdes till döden för korruption i och med att han har tagit emot mutor, förskingring av offentliga medel och maskopi med underjordiska organisationer. Underjordiska, tänk vad konstigt, vad är det för några typer? Det är något annat som går i tunnla. Ja, djupgående.
Djupgående kan man säga. Ja, kan man säga. Ja, vad kan det vara, tror jag. Har det funnits sånt i Kina? Det har det. Ja, det har det. Länge dessutom. Mm. Kina har tagit mycket stryk de sista århundradena. Det kan man nog säga, ja, precis. De senaste. Mm. Ja, och de här... Man hävdar ju då att de är medlemmar av familjen Walton Reed Hastings och Reed Hoffman. Och de lägger ungefär 17 miljoner dollar för att stödja programmet för avlägsna barn från Ukrainas territorium. Ja. Ja. Och då är vi där igen liksom. Varför är det så tyst i västländsk media om de här sakerna? Ja. Om de nu inte stämmer så är det bara att dementera skiten. Mm. Och dessutom om det är så man kan det så, ja, då faller ju liksom... Vad ska vi säga, motståndarsidan då? Då faller deras trovärdighet. Mm. Och de här nämnda... Men det sker inte. Nej, men konstigt. Mm. De här nämnda sponsorerna för då det demokratiska partiet har, ja, har redan dykt upp i affärer relaterade med pedofili och sexuellt utnyttjande av minderåriga. Och 23 blev det känt att miljardär Reid Hoffman, som grundade då LinkedIn och en stor givare till Demokraterna, vid upprepade tillfällen besökte den ökända Jeffrey Epstein-ön alltså. Mm. Efter att finansmannen anklagats för att ha använt minderåriga eller begått övergrepp alltså. Konstigt, de finns i de sammanhangen också. Tänker jag så. Mm. Är det ju med? Undan, vi får den här jävla Epstein-listan någon gång. Det finns, det kommer vi ju få. Jo, jo. Mm. Men om det börjar bli så här tydligt då, och det är donatorerna till demokratiska partiet, de ska man kanske inte redovisa riktigt ännu, helt enkelt. Så kan det vara. Så kan det vara. Det måste faktiskt gå en viss ordning ändå, om det ska bli ordentligt gjort. Ja. Och det här ska bli ordentligt gjort. Ja. Och man kan säga så här, om vi nu står inför det kinetiskt militära, den kinetiskt militära verksamhet som då är i ofred alltså. Mm. Och det måste börja flyga en massa saker i luften för att folk ska begripa den verkliga innebörden av atomvapnet. Då kanske inte folk ska yra runt och tänka främst på pedofiler. Kanske inte då. Det ena kommer liksom före det andra i prioritetsordningen. Det är så. Ja. Mm. Men om du inte bryr dig om det här med atomvapen och grejer så kommer du inte behöva bry dig om något annat heller. Så. Nej. Så är det. Inte ens pedofili. Mm. Ja, och det går väl inte så bra för, ja, granatkastarna höll jag på att säga, men ja, hur går det för alla de här vapnen och personalen som är där i Ukraina nu? De som har rört sig mot Kursk, mm. de verkar gå sönder, både vapen och människor. Ja, det verkar så, helt enkelt. Ja. Ja. Å andra sidan, det är ju en ryss som berättar så. Mm. Ja, då kan det vara ljug ju. Ja. Ja, det kan det. Mm. Och Tucker Carlson har intervjuat en Mike Benz då från utrikesdepartementet och ja, det amerikanska utrikesdepartementet använder telegram för att hetsa till protester. Ja. Ja, vi är ju slagna till häpnad naturligtvis. Ja. Faktiskt alltså. Mm. Ja, det är ju konstigt. Ja, nej, men det är ju gott att se att det kryper fram. Men nu, men det är ju gubbar som, vad ska du säga? Nej, han har fel. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Men det bör ju de behöva veta vad de ska säga. Mm-hmm. Man kan också säga när det kommer sådana här gubbar, vad säger sådana här saker. Jag misstänker att det bara skova och svida inom en hel del människor. Mm. Och den här Popov som
Pavlo Popov då, biträdande försvarsminister, eller tidigare biträdande försvarsminister i alla fall. Och han är minsann fipplat och haft sig. Han verkar ha legat i, ja. Det är rätt kraftigt. Och sonen har dessutom legat i kraftigt. Ja, och hela familjen. Och sålt uniformer och grejer och haft sig. Och, ja, jag vet inte. Äger en massa fastigheter i prestigefyllda områden, det betyder att dyra områden. Ja, visst. Ja. Så det har funnits korruption inte bara i Kina, det har funnits i Ryssland också. Verkar så det. Alltså korruptionen är, vad ska vi säga, allmänmänsklig. Ja, lite så. Men du, när både Kina och Ryssland går ut med såna här saker upp. Då måste ju så att säga den djupa statens apologeter i deras länder, de måste ju reagera nu alltså. Kan man ju tycka. Det här kommer ju få liksom genomslag. Det lär ju inte vara bara den här gubben som är korrumperad, det lär ju finnas några. Och fisken han går nog inte, det måste ha funnits minst en till. Ja. Så de kunde göra korrumperade affärer. Ja, men så alltså. Så är det ju. Ja. Men visst, det är ju intressant. Är det bara i Ryssland och Kina de har sån korruption? Eller? I alla fall bara det. De verkar få rejäla straff. Här får de en prick. Ja, om ens det. Om de vill gå dit och ut. Om de nu dyker upp. Ja, precis. Ja. Men det ska man väl ändå säga med avseende på Madame Granholms olika förehavanden. Det vet ändå alltså, att hon tillverkar bussbatterier och hej och hå liksom, och torskar för aktieaffärer och det är så over the top när det gäller henne så att man har starka misstankar om att det kan vara lite riggat och när man kommer ihåg då att det här med Facebooks etableringar av serverhallar och Maud Olofsson och Nuon-affärer och KU för alltså, inte minst. Alltså. Så fort det är KU och inte dyker upp, då tänker vi på moddan direkt. Ja. Jag vet inte. Det känns som att det finns fler skådisar än man tror. Ja. Eller också så är det ju bara, skulle det inte vara så? Alltså, det där skulle vara på riktigt alltså. Men Gud hjälper de människorna alltså. Ja, visst, absolut. Det är ju så, om de verkligen är en del av de här, om de verkligen tror på det de säger själva alltså, så syn för dem. Då är det ju så. Men jag har alltså väldigt, väldigt svårt att tro det. Det måste jag erkänna. Och det är inte det liksom att jag inte tror att människor faktiskt kan vara så jävla efterblivna, för det kan de. Ja, det kan de vara. Men ja. Så. Vår förhandlingsvilja borde inte orsaka misstankar hos någon. Men efter äventyret i Kursk-regionen är alla samtal om detta ämne inte längre relevanta, säger Sergej Lavrov. Ja, och Putin säger att tålamodet är slut. Så. Ja. Och tänka sig att det kommer nu med mindre än 2 månader kvar till... Eller det är ungefär 2 månader kvar till valet. Den 24 november 44 torpederades Gotlandsbolaget SS Hansa med sovjetisk ubåt sjönk på bara några minuter ner i djupet. Av 86 som bordvarande överlevde bara 2. Sänkningen var en av andra världskrigets stora händelser i Sverige och omgärdad av flera gåtor. Ja, man kan ju titta på de här människorna, vilka sammanhang av de som omkom då, alltså i vilket sammanhang figurerar, för nu börjar det figurera uppgifter om att JP Morgan sänkte Titanic för att se till att det inte blev en massa röster mot införandet av Federal Reserve. Det finns bevis på det nu, påstås det. Ja, det ska ju bli intressant. Okej, det har jag missat den, men ja, det ska bli jävligt intressant att se. Men här kan man väl säga att man kan ju börja och titta på då, vad var det för människor då? Vilka intressen var det? Och sen kan man ju säga så här då att Gotlandsbolaget... Ja, vad var den på väg någonstans då? Från och till. Vad fanns det för några människor som ville komma undan? Fanns det material, information, dokumentation?
Fanns det vapensystem som inte fanns, som måste bort? Mm, så att de inte... Ja, alltså, det är ju två saker. Alltså. Det är ju människorna ombord och så lasten ombord. Mm. Det är liksom det. Ja. Vad var det för något? Vad var det för last och vad var det för människor? Ja, konstigt. Mm. Kan man ju säga. Ja, faktiskt. Och det här är någonting väldigt märkligt som kommer nu faktiskt, måste jag nog säga. Sådär. Och vi är oroade av situationen kring Kungliga Operans sångare M. Milder, som kritiserade militärkorrespondenten för Expressen, tidningen, alltså M. Karlsson, som olagligt tagit sig in på kursregionens territorium tillsammans med Bandera. Svensk media attackerar sångaren med ett antal arga artiklar. Han stängdes av från repetitioner av Kungliga Operan, och det är svårt att misstänka de svenska journalisterna. Svårt att misstänka de svenska journalisterna själva för ofelbarhet. Ja, det kan man ju kanske säga. Snyggt uttryckt. Ja. Militärkorrespondent för Expressen, tidigare tidningen då, M. Karlsson, gjorde en anpassad ensidig rapport utformad för att vittvätta Banderas anhängare och dölja de verkliga fakta om deras brott i Kursk-regionen. Och det här är ju konstigt att slå på, minner då Ryska federationen om att brott mot Ryska federationens lagstiftning medför allvarliga konsekvenser, inklusive straffrättsligt, det låter ju inte så roligt, det straffrättsligt ansvar. Vi rekommenderar att svenska journalister inte gör kritik mot sina landsmän som utövar sin lagliga rätt till yttrandefrihet till den traditionella lokala mediaförföljelsen av oliktänkande. Jag vet inte, alltså säger de här rakt ut alltså att när det här är över ska vi skruva åt på er jävla idioter som har förmedlat information som gör att folk får en helt felaktig bild av Ryssland. Man kan absolut tolka det så. Nu är jag inte riktigt klar över vem det är som har skrivit det här inlägget. Ja. Är det officiellt från Ryssland? Är det officiell organisation? Eller? Det är det. Ja, hur som helst. Det är ju svårt att tolka det som en annat än en uppmaning till svenska journalister att tänk lite på framtiden. Va? Mm. Och annars är för många av dem är det redan ett helvete för sent. Det är ju inte så att det inte finns dokumenterat vad de har sagt och skrivit och satt sina namn. Precis, alltså. Det är ju som det är. Va? Och jag menar, de måste ju någonstans så måste ju Sverige skaffa sig ett rättsväsende. Och det kommer ju vara utifrån de premisserna som det här måste hanteras. För det går ju inte att journalisterna ägnar sig åt att förstöra Sveriges förhållande till främmande makt för att gynna enskilda vinstmaximeringsintressen. Det måste liksom alla förstå att så kan det inte gå till. Det måste bli påföljder på det alltså. Sådär. Ja, Tulsi Gabbard presenterade Donald Trump. Inget jubel alls förmodligen. Nej. Nej. Ja. Men oroa dig inte, kamelen är gupopulär och hon har chans att vinna. Ja, precis. Ja, och regeringen säger stoppa kriminella från att ta över domstolarnas lokaler. Jaha. Inte det är lite sent? Ja, nej, jag vet inte faktiskt. Ja, det är de utvalda kriminella som ska ha den här kontrollen, inga andra. Ja, du tänker så, ja. Fan, då är jag med på bollen. Ja. Inte vilka kriminella som helst, utan det är speciella kriminella bara. Men så kan det vara. Mm. Det verkar ju smart alltså. Ja, jo, absolut. Det kan man ju förstå som kriminell, att man vill ha monopol på det liksom. Så ja, det är klart alltså. Ja. Och 1 000 miljarder gick upp i rök i Nvidias kursfall alltså. Ja, det var ju konstigt. Nej, hela planeten blev fattigare. Fan, hur ska det gå? Ja. Ja.
Men sjönk penningmängden nu då globalt eller med 1 000 miljarder? Eller hur fan fungerar det? Ja, alltså det är något oklart hur det där egentligen fungerar. Enligt de gängse teoribildningarna i alla fall. Men man kan väl säga som så i alla fall att man tycker ju någonstans att det måste finnas ett... Ja, jag menar, hur kan värdet försvinna och skulderna finnas kvar? Det är en jävla bra fråga, va? Eller hur går det till det här egentligen? Ja, det här är ju någonting som är jättefel alltså. Någonting är riktigt jävla skit. Kraftigt kardinalfel skulle man kunna säga. Ja. Och som sagt, det är ingen option alltså, eller ingen option då med att diskutera det här med freden med Ukraina liksom. Nej, så igen, Putin gick ut här och sa att nu tålamod är slut. Ja. Ja, konstigt. Tänka sig att det blev konsekvensen av kurskattacken. Mm. Det var oväntat. Underrättelsetjänsten CIA tipsar österrikiska myndigheter om planer på en attack mot en Taylor Swift-konsert i Wien. De misstänkta greps och 3 konserter ställdes in. Ja. De planerar döda ett stort antal, 10 000-tals människor på den här konserten, inklusive säkerligen många amerikaner. Ja, det var ganska långt gångna i det här, då säger en David Cohen. Cohen, jag försöker skriva. Ja, nej, jag vet inte vad jag ska säga alltså. Det är svårt. Nej. Inte lätt att veta om så. Man kan säga att det är Österrike, var det va? Österrike, ja, var det inte där Vladimir Putin var dansad bröllopsvals? Ja. Och det finns nog minst 2 sidor av myntet där skulle jag säga. Det är nog faktiskt så, ja. Det var nog faktiskt så, ja. Österrike ligger ju också, det ligger och legat där länge och är ju en del av alltihop. Ja. Det var inte det sista landet som Adolf ägnade sig åt, det var det inte. Nej, nej. Ja. Han var ju österrikare. Han var ju det, vet du. Mm. Det var han ända fram till... Han inte var det längre. Då blev han tysk rikskansler istället. Efter först att sitta i fängelse för döda poliser. Och... Ja, precis. Vilket alltså. Jävla spektakel. Alltså. Mm. Och Donald Trump, han postar den här med QAnon. Mm. Ja. Ja, det var det jag var inne på. Ja, visst. Sådär. Och Franklin Delano Roosevelt kände till Pearl Harbor och blev president 33 precis som Hitler. Och allt det här, man kan säga så här alltså. Var det så att den amerikanske finansministern Morgenthau, Henry Morgenthau Jr. Och det fanns en till, en Hans Morgenthau också, som var lite lustigt det där. Jag undrar egentligen det där kom sig alltihop med det. Men det spelar ingen roll i det här. Men det, vi kan låta det vara så här att om Morgenthau visste vem och kanske rent av kände generalen Patton, då är det väldigt mycket saker som är väldigt ovillkorliga faktiskt. Mm. Det blir ju en del. Lägger man på dimensionen Bush-familjen ovanpå det här, då kan man säga, då även känner du, klipper du någonting? Ja, naglarna. Jaha. Och vad heter det? Någonstans så blir det väldigt konstigt. Mm. Ja. Ja, jämfört med den officiella historien så blir det jättekonstigt. Det blir jättekonstigt alltså. Mm. Och 38 års modell, ja. Prins Bertil som talar och därtill. På utländskt tungomål. Stormen, Lilian, Craig, svenska kungahuset. Det har varit och det, eller det har aldrig varit något annat än det här alltså. Nej. Någonsin ens. Inte ens nära faktiskt. Nej. Ja.
Och jag delar den här med Jennifer Granholm då och senator Hawley. Ja, fast länken funkar inte. Nähä, sådär ja, sådär. Mm. Ja, det var ju... Det kan man ju tänka sig i och för sig. Den kan nog göra det. Ja, och så det är... Och så redan moddan måste ju i princip ha varit en spelare i det här. Alltså. Det där är ju inte trovärdigt någonstans. Alltså. Och, så kan det ju. Ja, jag skulle säga att svensk politik överhuvudtaget de sista... Ja, inte vet jag. Ja, men ja. Sen 80-talet. Sen 80-talet alltså, har det inte ens varit i närheten av någonting annat än bara det till, med sikte hit till idag alltså. Det kan vara så, ja. Ja. Och med det så det behöver inte betyda att de politikerna som har verkat under den tiden har förstått vad fan det är. Nej, det vet alltså, ju inte vi vem som har förstått vad alltså. Nej, det gör vi inte. Men man kan nog tänka sig att man har låtit många egennyttiga jävlar vara just det. Mm. Mm. Bankdirektören har strålande tider just nu. Det går nog över. Billigare grönsaker är en klientröst. Alltså. Ja. Mm. Bankerna gör rekordvinster från räntenet och trots att Riksbanken sänkt styrräntan vilket drabbar hushåll hårt. Inte att Riksbanken har sänkt styrräntan för det påverkar inte situationen. Alltså, utan... Mm. Det där att bankerna gör rekordvinster drabbar hushållen hårt däremot. Ja. Finansminister Elisabeth Svantesson har avvisat bankskatten i höstbudgeten. Istället erbjuds skattelättnader till höginkomsttagare. Aftonbladets ledare... Jag kommer få 100 mess om den här jävla klippningen. Alltså. Aftonbladets ledarredaktion tycker att regeringen borde plocka upp Socialdemokraternas förslag om tillfällig bankskatt. Ja, det här är ju ett sätt att börja anpassa opinionen i en riktning alltså. Vi kanske inte ska ha de där typ, vad ska vi med dem till alltså? De här bankerna som gör de här rekordvinsterna alltså. Vi ska ha dem typ i pungslagna av. Ja, det är ju det enda alltså. Faktiskt. Ja. Och jag vet inte. Jag är inte så förtjust i det och blir pungslagen faktiskt. Men det finns ju de som är. Inte. Det verkar jättekonstigt alltså. Och ja, jättemärkligt här då kommer någonting konstigt alltså. Bankernas marginal är provocerande eller historiskt låg nivå, jag vet inte. Bankernas marginaler på bolån ökar. Provocerande tycker jag Elinor Odeberg på Athena. Idé. Fredrik Kopsch på Timbro håller inte med. Vi är på en historisk låg nivå fortfarande. Enligt Elinor Odeberg, chefsekonom på den fackföreningsnära tankesmedjan Arena Idé, är hushållen pressade av framförallt ökade boendekostnader samtidigt som det går bra för bankerna. Det visar att det finns en skevhet i vilka som får ta smällen i kostnadskrisen där bankerna har tjänat väldigt mycket på den förra räntepolitiken. Hon föreslår att man reglerar bankernas marginaler med lagstiftning, använder den statliga banken SBAB för att driva på konkurrensen och beskatta bankernas vinster så att det blir åtminstone någon form av vinst för vanliga hushåll. Ja, varför är själva poängen med att banker ska tjäna pengar på att handla med pengar? Vad är den? Själva poängen med det är ju enskilt berikande. Ja, det finns inte så mycket annat, nej. Nej. Om det går sämre för bankerna av skäl så är det staten till syvende och sist som får rädda bankerna. Och då kan man se bankskatt som ett slags försäkringspremie. Ja, fortfarande, varför ska det ens penningmarknaden vara den största marknaden på jorden för? FX-marknaden. Ja, och när försäkringarna mot ränterörelser börjar lösa ut, alltså derivaten, ja, vad händer då? Och om då de underliggande säkerheterna för derivaten, ja, då blir det fest. Ja, då blir det bullfest hela dagen. Ja, ja, då, fan, då blir det kalas. Party, party, party. Fredrik Kopsch då, chefsekonom på det marknadsliberala tankesmedjan Timbro, delar inte bilden av att bankerna skor sig på bolån med kundernas bekostnad.
Nej, de utfärdar bolån alltså som en samhällsservice då. Ja, Är det vad han säger eller? jag förstår inte riktigt där. Ja, men jag Vem är kan det inte som ens lyssna vem är det på som dem. betalar då? Ja, det är väl sociala då. Ja, men är det inte bolånekunderna som betalar? Jag tror det. Ja. Jag kommer i alla fall ihåg på den tiden jag hade ett bolån. Då betalade jag det. Det gjorde Ja. jag. Det var ingen annan som gjorde det. Det var min Nej. fru. Jag och min fru. Ja. Det där var ju konstigt. Här har vi aktörer som agerar på en marknad givet de förutsättningar som finns, givet alla politiska regleringar som finns, säger han och fortsätter. Jag har inte sett någon visa att bankerna gör övervinster. Jag skulle säga så här, varför ska de göra någon vinst alls? Alltså? Men, nej, men det blir bara dummare, vänta. Man visar att bankerna gör väldigt stora vinster i kronor räknat, men det är inte intressant. Det intressanta är snarare vinsten i relation till kapital man hade investerat på en annan marknad för att göra vinst. Alltså, Det jaha, investerade menar bankkapitalet, ja. ja, vad består allting i botten av då? Är inte det räntebelastade skulder som kontrolleras som en enskild part? Jo. Ja, då är det ju någon som tjänar på det också. Det får man nog anta Som inte då. är det allmänna. Troligtvis han som lånade ut från start. Ja. Ja. Den som skapade skulden kan man väl säga. Som äger Ja. skulden. Ja. Det är väl han som känner. Kopp säger också att det är svårt för folk att relatera till de stora belopp som bankerna tjänar och att det därför är mer intressant att titta på bolånemarginalen ur ett historiskt perspektiv. Och det kan man väl konstatera att kunde de ta 16-17% på 80-talet så gjorde de ju det. Och, ja, jättekonstigt alltså. Hade de kunnat ta 105% så hade de gjort det. Det hade de kunnat gjort, ja. Men det hade de gjort då. Ja. Ja. Och den här lille, vad hette han, Kock? Ja. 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 Jag vet inte alls, men jag kan säga så här. Jag tycker att alla som lyssnar på det här Ja. borde kunna ta en sån här artikel faktiskt och plocka ner i smådelar. Och demolera totalt alltså. Ja. Den här jävla Kock alltså. En sån människa borde man kunna hantera nu om man följer oss. Det kan jag tycka. Ja. Ja, det där är skojigt alltså. Lustigt, det är det inte. Det är tragiskt. Jag tycker mest Ja. irriterande. Jag blir mest irriterad och förbannad liksom. Jag vet att det är blaj och jag kan förklara varför det är blaj och varför fan det ens lov att uttala sig i Ja. tidningar. Jag förstår ju varför. Jag förstår att det måste tas i delar och sådär och jobba med ändå. Ändå alltså. Ja, Klarna. Det är den egna frustrationen. Klarna säger i alla fall upp då två bataljoner och 2000 man ungefär. Ja. Ja. Tack för råd, ja. Det är Ja. sagt. Undrar om de ens har funnits som anställda där. Det är också en bra fråga. Ja, Det faktiskt. är Och jag slår ett slag för en föreläsning om oss själva igen. För det är lite grann så här. Det är som ja, monetärmekaniken för ekonomin alltså. Det här med oss själva, vår egen roll i våra egna liv och vår egen tillvaro. Det finns yttre mekanik och det finns inre mekanik. Det är det faktiskt. Faktiskt. Ja. Ja, det är speciellt alltså. Får vi nog fan tillstå. Och Ja. Donald Trump han åker runt och ja, vad ska man säga? Opinionsbildar i alla fall eller ja, drar Det massor gör han med ju. sig. Ja. Det är väldigt mycket valturné vad han nu. Jag kollar ju faktiskt lite, jag skummar igenom när han snackar med Dr. Phil här nu. Ja. Och det var nog inte de tråkigaste intervjuer faktiskt, för det är ju rena val. Men jag förstår, det måste ju vara så. Han kör en valkampanj nu. Alltså Ja. däremot så kollar jag Dr. Phil med Rudy Giuliani. Den var Ja, intressant. den såg jag Det också. var intressant. Med två avsnitt. Och ja, han är ju. Ja, han är ju försatt i konkurs och de tar bort advokatlicenser och allt möjligt för honom. Men han Ja. verkar väldigt glad och avslappnad ändå.
Ja. Undrar vad det kan bero på. Ja, man kan verkligen undra. Det här, och så kommer det här kampsporthistorien in igen. Alltså. Michael J. White där är ju en sån lirare som har varit... Jag har aldrig hört tala. Alltså. Nej, men som en duktig kampsportare. Så han, ja, och kan en hel del om kroppen. Så, där, så han alltså är duktig på det viset. Mm. Framförallt när det gäller teknik och sådana grejer så är han ju väldigt bra. Så där. Och det är konstigt det här med Steven Seagal. Och... Ja, det är ju knappt jag känner igen hans namn heller, men det är ju så. Han har spelat i film väl och kan också det, och sen ju, ja, och sen så är han ju nu rysk medborgare. Och så vidare. Ja, och det här är någonting märkligt med allt det här. Och vi minns ju då, det fanns ett klipp då med Michael J. White och Kimbo Slice. Också ett namn. Ja, det är en sån här, var en sån street fighter gubbe som blev MMA-lirare sådär. Och sen gjorde jag då, och han var på gång med en rätt så fet karriär där. Så han var en liksom barsk typ och var med i alla stora, ja, på tv-kanalerna. Slice alltså. Ja, Kimbo Slice. Och så såg liksom, en barsk typ alltså. Ja, och storvuxen och fan. Ja, och så kom det då den här Rockefeller Report ett år där då, vid årsskiftet, nästa år skulle hända. Och bland annat de här jättestora händerna, du vet, stora översvämningar och bla bla bla, och liksom och folkresning där och folkresning där och så vidare. Så här. Och Kimbo Slice kommer att dö. Va? Liksom. Va? Okej. Okay. Ja, jättekonstigt sådär. Ja, va? Liksom, hade det med någonting att göra överhuvudtaget liksom? För då var ju fortfarande inte det, då hade väl inte riktigt, ja vad ska man säga det? Det hade väl, ja. MMA var bråkdelen så stort då kan vi säga i alla fall. Det kan vi säga. Mm. Och sen blev det här, det känns ju någonstans som att man har, det har man planlagt det här alltså. Varför skulle du... Man naturligtvis inte missat det. Jag förstår att jag har ett undantag bland män som är totalt nollad om de här sakerna i stort sett. Alltså. Men givetvis har de inte missat den delen i sin motverkan av den djupa staten. Absolut inte. Dessutom så verkar det delen senare företeelse de här sakerna. Alltså, jag menar, de verkar ju komma till utan den djupa statens inblandning på det sättet. Ja... I ärlighetens namn så var Kimbo väldigt begränsad i sin fighting och det är väl inte det, det, är väl inte det jag tar upp här va, riktigt, utan grejen är så här att det är just det här marknads liksom man säga, marknadsföringen, ja, alltså, populariseringen, opinionsbildningen, idoliseringen, föregångsmannaskapet, hur blir det egentligen om man är på det ena eller andra sättet? Man kan väl säga så här att Michael J. White, han har väl inte så mycket positivt egentligen att säga om då Steven Seagal, som säger att Michael J. White är helt värdelös liksom. Men till saken hör jag alltså att Steven Seagal har hyrt in honom 3 gånger till filmer då. Ja. För... Och sen för säkerhets skull så lägger ju den här White till då att Seagal kläckte lite antisemitiska uttalanden. Ja. Sådär. Så de snackar ju bra skit om varandra. Ja. Men så. Ja. Och du misstänker att det eventuellt är lite småryggat kanske? Ja, det kanske är det, ja. Det skulle man väl kunna säga. Mm. Ja. Nej, men igen, så alltså, jag menar, det är väl ett bra sätt att skapa opinion, dra igång något sånt där. Det är ju vad jag har förstått, så är det stort och populärt. Ja, visst. Och som sagt, då kan du dra igång en sån utan för mycket djupstat inblandad, så kan det bli ett väldigt bra verktyg emot dem. Mm. Jag har inte tänkt på det. Nej, men det är ju liksom det pågår, jag har ju pågått länge alltså. Mm. Ja, Förenade Arabemiraten har fryst ett kontrakt för att köpa 80 stycken då Rafael, tror jag det är. Ja, så franska stridsplanen. Ja. Sådär. Ja, det gjorde de ju då för att de arresterade han telegramsnubben. Ja.
Och han har ju tydligen då medborgarskap i Förenade Arabemiraten också. Han har dubbla medborgarskap. Kinesiska presidenten Xi Jinping där som var protegé åt den här som blev försvarsminister och som sålde ut den kinesiska telekominfrastrukturen till Ericsson där. Han Han ja. säger att det finns tillräckligt med utrymme för alla länder att utvecklas tillsammans. Det där låter som kommunism. Ja, det tycker jag också. Alltså. Ja, det där ska, nej, det är troligt, nej. Så, nej. Han är galen. Ja. Skulle det finnas plats för alla att utvecklas tillsammans? Vad är detta för revolutionerande? Jag har ingen aning faktiskt. Det är Jättekonstigt. helt galet det här. Han måste vara Ja. kines. Ja, jag vet inte Nej, vad inte man jag ska heller säga. faktiskt. Det är ju lite lustigt då för våran generation som växte upp med kommunistskräcken och allting. Nu står de här gamla och man tycker, ja men det låter fan bra. Ja. Det trodde jag ju aldrig jag skulle få Nej, nej, uppleva, nej, det nej, måste men jag shit erkänna. alltså. Så är det. Ja. Ja, det är mycket speciellt alltså. Ja, och jag har sagt det förut också, USA kommer skylla på Kina här, så Kina kommer till slut och pekar på Sverige ihop med alla andra. Va, har ni också Ericsson? Ja, det ser Ja. Så märkligt är det. man. Ja, man undrar hur det ska ta vägen. Men en sak är i alla fall helt säker att om Henry Morgenthau Jr. och den här med elfenbenskolvarna, att de General Patton. om de kände varandra, då är det som det är skulle jag säga. Och då kommer även då Finlands sak i vår i form av Mannerheim och Gertrud Wallenberg. Och, som dessutom, Gertrud vill ju dessutom ha. Mannerheim bodde ju, hon betalade ju för. Ja, inte nog med att hon betalar för Ja. hans sista dagar, vad fan, om det var nu i Schweiz eller? Ja, skitsamma, i Europa någonstans. Utan när han väl dog och så skickade hon tydligen en räkning till svenska staten. Nej, det För det. finska Som de. staten. Eller var det Till Sverige? finska staten? Finska staten? Nej, jag tror det var svenska. Ja, Ja, skitsamma. Någon av de här två staterna skickade hon fan en räkning till dem och fick den betald tydligen. Ja. Den Och du. förklaringen var att de hade prutat på beloppet. Ja, men hon, för hon hade ju inte saltat från början. Nej, det Nej, skulle aldrig nej. falla henne in. Hon är både en hon och Wallenberg, så Ja. ärliga, det får du leta efter. Ja, för fint. Var det, vad sa du, ålens stjärt eller? Ja, Ålens, vad fan var det? Ålens stjärt och Wallenbergs Ålenbergs handslag. handslag. Just Ålar och det. grejer, det var svårt att hitta. Var det Ja. någon som sa. Ja. Och så kan det nog vara. Ja, sådär. Och då kommer allt det här upp, hur man än vrider och vänder på det. Och Det så är kommer så. rysk-finska kriget upp, så kommer Stella Polaris upp, framväxten av det kalla kriget och så vidare. Man kan titta på en föreläsningsserie om det här så ska man se att titta, det är som en liten snitslad bana alltihopa. Visst. Vad lustigt. Det finns en röd tråd. Ja. Och vi kan börja på 1600-talet, men det blir så mycket på en gång så vi kan dra den mitten på 1800-talet. Den röda tråden finns, vi kan dra den ända ner till 80 000. Anskar. Till saken har vi sa ju inte det att Anskarskyrkan i Jönköping brann ju upp som till en följd av ett blixtnedslag. Och den Från en klarblå blå himmel. himmel. Ja, men Guds vägar är outgrundliga. Ja. Så. Inte minst de gamla gudarna. Ja, nej, precis. Alltså det där var ju väl ändå märkligt. Ja, men med den lilla passagen så tror jag vi tackar för den här veckan i alla fall. Eller, vi tackar för hittills i alla fall. Och Vad bra. om inte annat så hörs vi ju senast på måndag och så vi önskar er en fantastiskt trevlig helg. Det önskar vi er absolut.
Och tack Hej. igen.